Hej på er! En kväll när jag precis skulle gå ur bilen så kom en låt på radion som jag gillar väldigt mycket. Och då tänkte jag så här, den kan jag ju ta ut på piano själv. Och så gjorde jag det. Och nu vill jag dela med mig till er. För att ge lite pepp kanske. Varsågoda! In a world of illusions that's covering your mind, I'll show you something good. Yeah, I'll show you something good. If you open your mind, you'll discover the sign that there's something you're longing to find. The miracle of love. Crumble and world falls apart. The miracle of love.